Här sitter ju panelen och jag tyckte att Elsa, du sneglade mycket på de där prylarna. Ja, du riktigt ju, fina saker. Du lever ju och äter vintage antikviteter. Verkligen, varje dag till frukost, lunch och middag. Precis. Roger och Sofia, välkomna. Tackar. Jag lever faktiskt också så där att jag använder så här dopskedar och gammalt vad heter det, bestick och sånt där. Hellre använda än att stoppa i skåp. Ja, men precis. Det är verkligen, tycker jag, en bra devis. Vilken fin jultröja du har på dig. Ja, man tror det i första. Men titta, vad tomten gör. Tomten kissar. Aj, tomten var nödig. Tomten kissar där. Merry Christmas. Okay. Men det var faktiskt en present och jag tycker det var lite fint. Väldigt fint. Hörrni, jag tänkte vi skulle börja prata om nyheter från kungahuset. Staken har ju kommit till, eller ska komma till kungahuset. Prinsessa Madeleine och Chris. Kolla kvällstidningarna idag. Här är det full rulle. Ja, vi kan ta på det här. Jag kollade, det 5 sidor i Expressen, 4 sidor i Aftonbladet. Ja, där ser du det. Och det är ett halvår kvar. Ja. Vad skriver de? Ja, vad kan man skriva? Hur mycket kan det stå? Babylycka. Jag är mer glad så där, jag som har haft många barn, när man har fått barn så här, att de har kommit igång snabbt. De är på den igen. Liksom. Det är många som liksom får barn och så glömmer de bort hur man kramas. Liksom. Jag tror att det är förvirrande för många. Men var de inte gravida? Eller, det gick ju väldigt fort. Vad menar du? Men kom den inte? Ja, just det. Jag kan berätta, missade att Leonor kom. Ett hett rykte är ju, eller ett hett faktum är att jag var på restaurangen Teatergrillen igår kväll, i natt, bara för några timmar sedan faktiskt. Och då kom servitören fram och säger, är ni klara? Ja, jo, vi är klara. Så här. Skulle ni kunna röra på er? För prinsessa Madeleine vill sitta här. Aha. Så att igår kväll så körde hon bort mig, kan man ju säga. Aha, via servitören från mitt bord. Men du, här får du alltid plats. Tack, här ska du ha. Ja. Tack ska du ha. Men alltså, det är ju inte det enda. Då undrar man ju, det här barnet som då ska komma, sen ska du gifta sig också. Men det är prins Carl Philip och Sofie Hellqvist ska gifta sig. Det blir till sommaren. Det kommer hända mycket i kungahuset. Är våra skattepengar inblandade här på något vis? Jag vet inte. De smider lite med hjärnet varmt, känns det. Det har varit en dipp i många år. Mm. Och sen blev det positiv stämning. Och då är det lika bra att köra, antar jag. Mycket som händer i kungahuset. Vi i republikanska föreningar. Vi jobbar emot vind just nu, kan man säga. När vi lämnar Rogers favoritämne så måste vi bara visa lite. Kommer ett litet julkort från prinsessan Estelle igår. Vi måste titta och njuta, det är faktiskt väldigt gulligt. Vad säger tomten när han kommer in? Ho, det finns snälla barn. Ja. Säger han. Ja, han säger att det finns det. Ja. En riktigt god jul från oss till er. God jul! God jul! God jul! Ja, men det är väl gulligt, va? Ja, det är gulligt. Ja, det håller väl till med du med om. Ja, Estelle Bernadotte som jag kallar henne. Ja. Vad får hon i sina julklappar, undrar man ju. Liksom, är det tiarer redan nu eller? Eller får hon så här plasttiara som andra barn får? Ja. Får hon det? De kanske fyndar på nätauktionen, vet. Ja. Mm. Hörrni, jag tänkte be er tänka till lite grann. Det kan ju vara nog så jobbigt ibland, men ni får göra det på lördagarna. Hur har 2014 sett ut för er? Det är ju några dagar kvar på det här året, men jag tänkte, vad kommer ni att minnas mest från det här året? Valfritt, vi börjar med dig Elsa. Ja, alltså, om jag tänker på det stora hela så har det varit ett extremt politiskt år. Mm. På både gott och ont. Det har ju funnits mycket problematik, mycket hat, men också mycket nya strömningar. Feminism och otrolig liksom, kämpaglädje och en större vi-känsla än någonsin. Privat så har det varit inredningens år för mig. Jag har bara inrett. I år också. Men framförallt i år. Nej, men jag har släppt en bok om vintageinredning. Jobbar med det på Äntligen Hemma. Och har börjat inreda för mig själv också på ett sätt som är väldigt kul. Jag tänkte just vintage, det har ju verkligen de sista åren bara exploderat. Ja, jag kommer ihåg när jag började jobba med det och folk bara, den där lilla flugan, det kommer inte bli något. Nu, Nej, för det, hantverket har ju verkligen varit någonting starkt även i år. Roger, hur har ditt 2014? Hur har mitt år varit? Jag har varit väldigt bra. Jag har börjat nytt jobb, bytt radiostation och sen har det varit mycket politik. Mm. För oss som gillar politik har det varit liksom, det är en ständigt pågående valrörelse. Den är inte över än. Men nu hoppas jag att de tar lite ledigt i jul här. Ja, sen är det på det igen efter nyår. Ja, precis. Men annars så har jag faktiskt funderat på det här med nätet. För det har ju varit mycket
Mycket, mycket med nätet i år. Det här var ju året när superselfin slog igenom lite grann. Okej, ja, vad är en superselfie då? Superselfin började ju med hon Danmarks statsminister på Nelson Mandelas begravning. Ja, du menar så. Ja, nu med Barack Obama. Ja, och sen har det liksom rullat på. Så det har varit... Ellen DeGeneres tog ju en selfie på halva Hollywood och... Och Jan Björklund tog en på Alliansen. Precis. På det. Ja, bara en sån sak. Ja. Superselfien. Det... Snart kommer det bli jätteute. Det kommer man inte våga göra. Ta en selfie. Så det tar jag också med mig från det här året, Jesper. Mm. Men tar du selfies själv då mycket? Massor. Hela tiden. Ja, men titta, där har vi en till exempel. Ja. Den var Vem är vem? Ja, det här är en superselfie. Ja, men den du. Stefan Löfven, statsministern. Ja, tack Sofia. Ja, det är helt olika. Två ankare. Photoshoppa där. Nej. Annars har det varit Patrik Isaksson som har sagt att han är lik statsministern där. Men du är inte helt olik heller faktiskt. Tack. Eller, tack, eller. Oj. Ja, Sofia. Nej, men det har väl varit ett rätt bra år måste jag säga ändå. Jag ska inte vara tjatig kanske, men det här politiska läget gör det är lite kittlande. Och när det blir sådär, man vet, nej men du vet... Man vet inte vad som ska hända och hur det blir. Så att, och rent privat så har det varit bra också, jobbat mycket. Men det största faktiskt som jag kom att tänka på var... För att jag har min tonårsson i källaren, sitter och gör musik. Ja. Och för alla ni som har tonårsbarn i källaren som gör musik så vet ni att det är lite påfrestande ibland. Med dunk, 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 och så är det om och repeat och repeat. Och man är så här, åh! Och sen så sätter jag mig i bilen häromdagen och sen så sätter jag på radion och så är den låten där. Va? Va? Hur stort är det? Det är, det är ju den låten som gjordes i min källare så nu börjar jag liksom ta fart och det var riktigt stort. Så vilken cool känsla. Helt plötsligt blir jag en stolt mamma när det börjar ta fart i hans lilla musikkarriär. Heter det Tjuvjakt heter hans band. Ja, vad coolt. Ja, det får du göra. Vill höra något bra. Innan vi går in på Sofias spaning tänkte jag bara kolla julen. Vi pratar, du är ju inget julfan alltså. Nej, jag håller på och packar för Thailand just nu. Du gör det, okej. Okay. Ja. Mm. Jag drar, jag rymmer. Du monterar inte upp någon gran där på hotellbalkongen helt kanske, enkelt. Kanske, en liten. Ja. Elsa? Ja, jag har ju lyxjulen. 10 golden retriever hundvalpar som jag ska gulla med. Oj, oj, oj. Jag är ju lyxen av att vara ingift i en kennelfamilj. Ah, ja. Så att det blir riktigt mysig jul. Där. Ja, det är hundar som drar släden. Exakt. Jag har sådana många bilder framför mig på hur mysigt det kommer bli. Ja. Och Sofia, vad ska du göra? Eller ni? Ja, jag är hemma också. Mm. Jag gillar ju det här att träffa alla. Även fast det kanske känns lite förpliktande att man ska träffa släkt och sånt. Men jag tycker det är mysigt för att det blir inte av annars. Man är för stressad i livet och vardagen. Ja. Så att nu ska jag träffa dem. Och då kommer vi ändå in på din spaning idag som jag vet handlar om någonting som många sitter och knepar och knåpar ihop, framförallt barn. Ja, nej men det är ju de här önskelisterna och då kan man ju se det så här, jag var bra med önskelister, då vet vi ju vad vi ska köpa. Men jag tycker, ett så finns det ju det här... tråkiga med de här som bara här är min önskelista, jag skulle vilja ha en blå morgonrock från Lindex, kostar 299 kronor med väldigt specifikt här är artikelnumret men gud jag vill inte köpa precis, det är jättetråkigt och sen så kommer det andra när man har barn som skriver de här långa önskelisterna att det föder ju någon slags besvikelse för att de skriver skridskor där på den här listan och så får de inte skridskor. Då blir helt plötsligt känner man sig tvingad att köpa det där. Och det är ju ofta väldigt långa listor och väldigt dyra listor. Jag tycker du ska ge alla dina barn ett varsitt malariatält från UNICEF. Och se hur de reagerar. Jag tog upp det här igår morse sa jag så här. Hörrni ungar, jag tar bort ett paket. Ja, det är bara ett imaginärt paket. Men jag tar bort ett paket och så ger vi det. Ger ingenting. Alltså vi ger till UNICEF eller något sånt, barn som behöver det. Min minsta killen bara, ja det gör vi. Vi hämtar sin sparbössa. Vi ger det här också. Mellan killen bara, nej, jag tar mitt paket. Till sist bara, vadå? Ska de inte skriva önskelistor då? Eller är det vill du ha bort önskelistan? Nej, egentligen så vill jag faktiskt ha bort önskelistan. För jag tycker att man ska, egentligen vill jag ge presenter när som helst på året. När man, du vet, det här passar Roger, du vet. Ja. Den här klänningen ska vara fin på Elsa. Hade en liten bra grej. Ja, men jag tänkte bara att önskelista, man får se det som en förhandling helt enkelt. Här lägger vi vårt förslag. Och så man får inte se det som en avprickningslista, utan det är så här, intressant. Det är bra, väldigt inne på politik just nu. Men jag tänkte så här, man får paketförhandla. Ja, men paketförhandla. Lär man sig det tidigt, liksom, att man löneförhandlar fast det är paketförhandla. Paketförhandla var ett bra ord, det ska jag skriva ner. Paketförhandla. Jag tycker
det var en bra idé. Ja. Ja, hörni, jag önskar ju er såklart en härlig jul, oavsett om man avnjuter den i Thailand eller om man avnjuter den med hundvalpar eller vad det nu kan vara, i någon källare med någon sån som gör musik eller vad det nu kan vara. Så att, ja. Tack för att ni har varit med det här året och hoppas vi ses på andra sidan skranket. Mm.